Hej, jag heter Johan Karlsson och det här är min andra video om hur man ritar ansikten. Jag gör mest den här andra videon för att jag insåg att jag förklarade typ ingenting om hur man ritar i den första videon. Så jag gör ett nytt försök här nu då när jag ska försöka förklara lite mer vad jag gör. Så vi kör igång här nu då alldeles strax. Det första vi börjar med är att göra liksom en ansiktsliknande form, en oval liksom så här. Och bry inte om den blir perfekt eller så från början, utan liksom bara kör på och se till att så snabbt som möjligt få ner liksom en oval ansiktsform liksom. Så det är liksom första steget. Och sen så brukar jag fortsätta med att jag drar en mittlinje liksom så här, som börjar uppe på gässan, uppe på huvudet och ner genom huvudet och ner. Och ungefär så långt som jag tänker mig att halsen ska bli på figuren. Alltså så här. Så att man kan tänka sig att det här är som ett sträckskelett här. Ett verkligen superenkelt sträckskelett. Vi ser skallen och liksom ryggraden sticka upp där, halsen. Så att börja med ovalen och sen blir den mittlinje. Och nu ser jag att min första siffra här inte syns i videon. Men det ska stå en etta här i alla fall och det ska vara mittlinje. Det tredje som jag gjorde där, och det är centerlinjen. Och när jag satt och gjorde det så slog det mig att det kanske är bra om jag markerar ut med siffror då vad de olika sakerna heter. Så det kommer jag strax att göra. Och här kommer den fjärde punkten då som är halslinjerna. Och jag kör mest på känsla här nu när jag sätter in halsen, för det brukar ändå bli att jag ändå blir så att jag måste typ rätta till halsen i efterhand sen. Så att viktigast är att få dit några grundsträck från början, sen kan man alltid förbättra efterhand liksom så här. Och då ser du att den tredje punkten är centerlinjen och fjärde är halslinjen. Och sen då, vad var det jag fortsatte med sen? Jo, just det. Sen brukar jag markera ut öronen liksom så här. Och öronen, de sitter typ mitt på huvudet om man tittar på någon framifrån som inte tittar för mycket uppåt eller tittar för mycket neråt. För då skevar perspektivet lite grann så här. Kolla i en spegel så märker du vad jag menar så här. Titta först rakt fram i spegeln, sen titta ner, uppåt och neråt. Så kommer du se. Men den här personen tittar rakt fram på oss. Som ett tidningsomslag. Kanske L Magazine eller något. Nästa grej som jag gör är att jag placerar ut ögonen och ser att jag viftar. Så att jag försöker markera att det får min plats tre ögon typ i mitten av huvudet. Och för att få till detta då, så ritar jag ögonhålorna. Det vill säga där som ögongloben sen kommer sitta i. Som ni känner, nu ser det ännu mer ut som en dödskalle om man säger. Det är en solglasögonliknande form. Som jag ritar ut där för att jag ska veta, jag får en mer bättre uppfattning om hur stora ögonen egentligen är. Därför att ögonen är inte så här stora då såklart, om det inte är en manga figur jag ska rita. Men just nu så är den hyfsat realistisk. Så då vet jag att i det här så ska jag placera in typ en oval som är alltså då ögongloben. Så att de här första sträckorna som är ögonhålan ska inte egentligen vara med i bilden sen. Utan det hjälper mig att veta vart jag ska stoppa in ögonen helt enkelt. Så att om du känner att du inte behöver göra det så strunta i det. Det är någonting som jag gör för min skull. För att det underlättar jättemycket för mig. När jag gjort detta så försöker jag dra en stödlinje för att peka ut vart näsan sitter ungefär. Och den är liksom så här, antingen strax nedanför öronen eller i linje med öronen. Men just den här personens öron blev lite korta. Så då drog jag en massa förvirrande streck här. Men det är den nedre som jag fastnade för, som jag tyckte kändes mest rätt. Så det är den som jag kommer fortsätta på. Det här får du liksom experimentera med och testa själv. Och jag är ju liksom ingen expert eller proffs. Utan jag är lika mycket nybörjare som dig antagligen som tittar på den här videon. Sen placerar jag ut en näsform, en typ en oval så här, för att markera vart näsan slutar någonstans. Då, eller liksom den stora utstickande delen av näsan. Du får göra vilken form du vill, men det här är den formen jag tycker mest påminner om näsan. Liksom. Sen en liten munlinje. Och då kan man ha som lite tänk så här då, och se att ögonen och näsan, det upptar typ en tredjedel av ansiktet. Och liksom munnen ska vara typ i mitten på den nedre tredjedelen. Om man tänker sig att det är typ ansiktet delat i tredjedelar. Och sen förstärker jag den linjen där för att markera ut.
Munnen sträcker sig typ ut till pupillerna på en person, eller till iris, alltså så här, den färgade delen av ögonen. Så att det är en jättebra riktlinje för mig i alla fall, hur lång munnen ska vara. Om man tittar på folk så är det ofta som så att munnen sträcker sig så långt. Och sen tar jag hjälp då av ögongloben som jag ritat tidigare för att lägga på, så att säga, ögonlocken på ögongloben. Därför att, alltså så här, ögonen är ju runda bollar som är där inne i skallen. Och då måste jag alltså ögonlocken liksom böja sig över ögongloben. Så för mig är det ett jättebra stöd att först rita ögonhålan, sen ögongloben, för att sen liksom lägga ögonlocken liksom på ögongloben. Men hoppa över det steget om du inte behöver det. Jag behöver det. Och sen då så lägger jag till irisen här nu då, det vill säga den färgade delen av ögat. Och jag ritar den inte helt rund. Många instruktionsvideor säger att man ska rita den helt rund. För mig så ser det oftast, det ser fel ut när jag försöker rita irisen helt rund. Så jag gör den lite mer äggformad. Men det är helt upp till dig hur du ritar din iris, såklart. Sen då, ta hjälp av ögonhålan igen för att veta ungefär vart jag ska börja med ögonbrynen. Och så ser ni att ögonbrynen böjer sig neråt där i slutet av ögat. Och det är därför att sidan av ansiktet sticker ju egentligen liksom in bakåt mot örat till, om man säger. Det är ju egentligen bara mittenpartiet av ansiktet som är liksom platt. Eller ja, platt och platt, men rakt framåt, om man säger. Så att ögonbrynen smiter faktiskt neråt där för att det liksom huvudet buktar in mot öronen där, om ni förstår vad jag menar. Ungefär i linje med käken där, som ni kan se. Och sen då, vad ska vi hitta på näst? Jo, det blir ett hårfäste. Och hårfäste, det är alltså den linjen som markerar vart håret börjar och slutar liksom på en person. Och på de allra flesta så ser det ut ungefär så här. Och även på personer som har börjat tappa håret så kan man se de här konturerna. Man ser nästan bättre på de personerna. Så om ni känner någon som har antingen rakat huvudet eller liksom är väl tunnhårig, så kan ni titta noga på den liksom hårfäste. Och så kan nästan se de här linjerna liksom. Nästan lättare än vad man kan se på sig själv om man har mycket hår. Och efter detta så försöker jag dra ut ganska lösa hårkonturer. Och då gäller det ju att bestämma sig för vad för sorts hår ska det vara. Jag bestämmer mig för lockigt här just nu då. Det blir ju inte jättesnyggt, men jag gillar lockigt hår. Och en bra tankeknep kan vara att tänka så här: hur känns lockigt hår? Tänk på det, hur känns lockigt hår när du ritar dig liksom så här? Och tänk dig verkligen som att du har liksom en dockfigur framför här nu liksom, och du lägger håret bakom örat och framför örat lite grann i luggen där på personen. Liksom, hur faller sig håret? Liksom, hur lägger sig håret? Liksom. Så det är ganska mycket tankeverksamhet när man ritar. Det, så är det. Sen då så går vi in på detaljerna här. Och nu får vi se om jag lyckas hinna med. För nu kommer jag hoppa runt här nu då, i ansiktet och lägga till saker. Börja med pupillen. Oftast så befinner sig pupillen ganska nära övre ögonlocket. Helt enkelt. Så att det där jag brukar rita in den. Och sen ser jag att jag inte ritar hela pupillen. Och det för att det ska föreställa ett blänk i ögat. Eller att ljuset kommer uppifrån höger. Och det blir liksom vitt i ögat. Liksom. Sen lägger jag till ögonfransar. Då, och ganska överdrivna ögonfransar. För att markera tydligt och klart att här liksom är en tjej som jag har ritat här nu. Då. Man behöver inte överdriva så mycket som jag gör här nu, såklart. Det är upp till var och en hur man vill rita sina ögonfransar. Men jag gör dem på det här sättet då. Och så försöker jag återigen tänka så här: hur känns ögonfransar? Känn på dina egna ögonfransar när du liksom ska rita ögonfransar. Hur känns de liksom så här? Hur borde det kännas när jag ritar? Gå ner på min lilla hjälpoval sen då. Och ritar in näshålorna genom att göra två mörka liksom små trianglar där nästan. Och sen så markerar ytterkonturen på näsan. Alltså näsan ska man försöka att markera så lite som möjligt. Om det inte är en person som har väldigt krokig och konstig näsa och så. Liksom så här. För att näsan är egentligen mest bara lite skuggor och sånt. Så att välj dina linjer väl med näsan. Sen ner på läpparna. Det första som jag ritade där, och nu tappade jag det snygga namnet på det. Men det kan säkert någon komma på i någon kommentar och påminna mig. Men det är i alla fall den här inbuktningen under näsan och mellan läpparna där. Och där kan ni testa att lägga ett finger så kommer ni känna den. Och den är ganska bra att markera ut då för att det liksom ska bli ett mer naturligt ansikte. Och sen hoppar jag runt här och lägger på lite mer hår som ni ser. Och grejer.
hår, liksom, om man har långhårig så sticker det oftast fram lite grann framför halsen och ner på axlarna. Sen kan man lägga till lite lätt skuggning här som jag gör. Inte alls avancerat och inte särskilt snyggt, men lite grundläggande. Det ökar liksom känslan av 3D i bilden åtminstone. Man ser så här, aha, det ser, oj, det buktar in lite grann där kring ögat. Och någon näsan, det är kanske en liten skugga där liksom. Och under kindbenet så här, det är en liten skugga där. Ja, ni ser, det ökar liksom den grundläggande 3D-känslan i bilden då, när man ser. Och vad är de viktigaste punkterna då när man ska öva teckning överhuvudtaget? Och det syns inte riktigt här att jag skriver till utanför bild. Men mängdträna. Rita inte ett ansikte utan rita många, många, många ansikten. Börja först med att göra massor av ovaler så blir trygg med att göra ovaler liksom. Och sen så rita massor med ögon, rita massor med näsor, rita massor med munnar liksom. Och låt det bli fult i början. Alltså det kommer vara ganska fult i början. Alltså inte att jag påstår att jag är supernöjd med den här bilden. Att det klassas som snyggt i mina ögon. Alltså så här, men ja, det kommer vara fult i början och det kommer bli bättre liksom så här. Och ha roligt. Alltså det är det, alltså, absolut viktigaste. Se till att ha kul liksom så här. Hata inte dina bilder, även dina fula bilder. Alltså hitta något kul med dem och ha roligt liksom så här. Och nu kommer du få se det som jag håller på att öva på. Försöka lära mig för tillfället. Jag håller på att försöka lära mig att rita händer. Så nu får ni se en ganska ful hand här nu då. Men jag vill ändå symbolisera liksom den positiva andan. För det vill jag att jag ska ha så här, en tumme upp här. Ja, tumme upp. Tumme upp och sen kommer jag på, just det, man har fingrar också. De har någon sån här typ av form och hej och hå, oj, det här har jag inte riktigt koll. Och där ska det nog, ni ser alltså så här. Det här är också en grej att bara för att man lyckas lära sig någonting att rita så betyder det inte att man automatiskt kan rita allt annat. Man måste öva, öva, öva. Ha det så roligt, lycka till och öva på